Hur har tiden varit sen vi såg senast? Ja, den har varit bra. Har det varit. Det har varit spännande och det har hänt ganska mycket grejer bakom kulisserna. Som till exempel? Ja, vi har ju det har jobbats med låten tillsammans med Highlights som vi framträdde med då. Vi har fått startnummer 4 i Sandviken. Scenkläder jobbar vi också på. Det är inte riktigt klart än. Det är klart ja, hur det ska se ut och vad det ska vara för färg och sådär. Men ja, de håller på att syra upp grejer nu. Men själva låten, det blir alltså en lite annorlunda låt då, som ni framför i Melodifestivalen. Det blir ju Come and Get Me Now. Samma melodi och så vidare. Fast det är ett lite annat arrangemang så att det passar Highlights och det passar Mist. Och det kommer bli lite mer slager rock utav det hela. Ja, vad har hänt mer under tiden? Ja, jag har ju varit hemma i Thailand. Det är lite varmare i Thailand kan man säga. Vi har haft jättemycket vänner där nere och haft tid att umgås med dem. Och så landade jag då igår, onsdag 20, i Sverige. Så att jag är rätt nylandad och det är kallt. Har du fått någon uppmärksamhet där nere? Ja, jag kallar mig själv slagerprinsessan då. Slagerdrottningen är fortfarande Carola. Och kommer alltid att vara Carola. Så att, ja men det är klart att man har fått uppmärksamhet. Och det har varit många som har frågat och undrat och sådär hur det går. Och som förhoppningsvis kommer sitta i soffan och heja på mig och rösta på mig och sådär. Så att vi tar oss vidare till Globen. För det är ju det som är målet nu. Ja, det är de förväntningarna du har nu. Absolut. Man sätter ju nya mål hela tiden. Så Globen är nästa mål. Och så får vi ta Oslo efter det. Om du ser på dem som ni kommer att tävla mot, hur känner du väl till dem? Man har ju läst riktigt mycket om konkurrenterna då, som det kallas. Det är väl de som man kände till innan, det var ju Andreas Jonsson. Och han är ju jätteduktig och han är ju veteran. Så han har ju varit med mycket. Och sen Doggy Doggy Lito. Det vet man absolut. Jättetrevliga killar. Träffar dem uppe på presskonferensen. Roligt glatt gäng. Och sen har vi fått en joker också. I tävlingen. Pauline med något konstigt efternamn. Har jag inte hört så mycket av. Och sen är det ju Kalle Moreus och Orsa Spelman. Så att ja, det blir tufft. Ja. Allt det här som har hänt nu då, har det förändrat dina framtidsplaner på något sätt? Så det kan man inte säga någonting om nu. Jag kommer fortfarande att skriva musik och låtar. Och vi ska ju in i studion nu, jag och Stefan. Och när han kommer så ska vi spela in en Mist-version av Come and Get Me Now. Som kommer att bli lite mer som den var i techno-inspirerad dans. Version plåga. Nu när du har kommit hem, hur har omgivningsreaktion varit då? Ja, än så länge. Jag har ju bara träffat min familj och sådär. Och de är jätteglada över att jag är hemma. Så får vi väl se vad som händer. Har ni blivit kontaktade sen och spela in någon CD eller någonting sen efteråt? Ja, vi har ju skivbolagskontrakt så vi kommer ju att släppa Come and Get Me Now i våran Mist-version då. Och sen kommer det komma en eller två singlar och så planerar vi för ett album också. Så det blir kul, spännande. Vi tittar lite på den asiatiska marknaden också eftersom vi bor där och så. Ja, hur ser tidsschemat ut nu den närmaste tiden? Ja, vi åker ut till studion i Mariestad och spelar in, jag och Stefan, våran Mist-version. Så ska vi titta på första deltävlingen i Melodifestivalen där naturligtvis. Se hur det är, hur de är och vad det är för låtar. Och sen på måndagen, Melodifestivalveckan, då ska vi upp och så ska vi
kirra, alla kläder ska provas och det sista ska liksom sättas vad det gäller kläderna. Och sen på tisdagen så blir det koreografi i Stockholm med Tina då på SVT. Och sen på onsdagen åker vi till Sandviken och schemat börjar någon gång vid 12-tiden tror jag. Och vi, eftersom vårt bidrag börjar på C så är vi numret som är först ut och får köra torrep. Så det är lite läskigt. Det har varit kul om man har kunnat få se någon annan först liksom. Men det fick vi inte. Och så händer det en massa grejer under den dagen. Och på torsdagen blir det. Då börjar man med kamerarep och då är det i startordning. Och sen är det presskonferenser och så är det kommunfester. Och på fredagen så är första generalrepetitionen med publik. Så det går ganska så fort. Man får inte så himla mycket tid att liksom öva eller sätta in. Det är klart att man har övat innan, men det är inte så himla lång tid man har på sig att sätta allting. Så att det, och de här tre, man har, det är 3 minuter och det är så otroligt mycket jobb bakom det. Och det har man inte fattat innan man har varit inne i den här cirkusen. Många människor som är involverade och att allting bara ska funka och tillsammans. Och så ska det då bli det här häftiga numret som ska bara klaffa. Ingenting får gå fel. Man ska inte snubbla, att du ska sjunga rätt text. Ja, många sådana här saker. Man ska se snygg ut, det ska bli snygga kameravinklar. Och, men det, tack och lov, det sköter ju inte vi, det sköter ju SVT. Så man, får man gå in sen efter första kamerarepet och titta i den här lilla bilen då på hur man såg ut. Och det ska bli så himla häftigt. Jättekul. Men det kan väl kanske vara bra också att det går ganska fort så hinner inte bli så nervös. Nej, man hinner inte tänka heller. Det är en spännande resa. Och jag hoppas verkligen att den inte tar slut efter första gången utan att man får gå ett steg vidare. Det finns ju ett liv efter Melodifestivalen också. Ja, vi får väl se. Man hoppas väl på att det ska gå riktigt, riktigt bra i festivalen. Och att man kanske kan få vara med på Skansen eller på Liseberg. Eller så ska det låta. Ja, whatever. Några kul saker kan hända. Har du fått några sådana kontakter nu redan innan framträdandet? Vi pratar lite grann med i Mellerud om kanalyran som är i juli. Så att, ja, det är väl där vi är nu. Det händer nog mycket under presskonferens eller själva Melodifestivalsveckan och sådär. Ja, då får vi önska dig lycka till. Ja, tack så jättemycket.